Vita Packaging, Nordens ledande och modernaste tillverkare av träemballage. Vi tillverkar lastpallar, pallkragar, playwoodlådor och specialemballage, kabeltrummor och kompositprodukter. Våra anläggningar är geografiskt väl spridda över Sverige och ger både närhet till kunden och stordriftsfördelar med rationell produktion. Ett brett sortiment av produkter i olika material ger oss möjlighet att skapa skräddarsydda lösningar för varje enskilt behov. Genom närheten till Vida-koncernens sågverk finns en stabil och säker råvarutillgång som gör att vi kan vara en långsiktig, pålitlig partner för våra kunder. Vida Packaging, ett företag i Vida-gruppen.